Hej, det här är Ludde och Adam. Som du ser ska vi spela MV3. Rösta på Underground. Just det spelar ingen roll, det spelar ingen roll. Som ni kanske kan förstå så har både jag och Adam fått MV3 i julklapp av våra farmödrar. Eller inte alls. Käft, jag fick av farmor. Nej, jag fick 500 spänn av farmor. Det skulle sitta kul, tänk dig en gammal tant gå in på Google. Typ. Ja, vi hoppas att ni har haft en bra jul i alla fall. Alla våra prenumeranter. Jättebra. Sätt som inte är prenumeranter, jag hoppas de hade en tråkig jul. Fast om de blir prenumeranter så hoppas vi de hade en bra. Ja, då ångrar vi oss. Ja, då tar vi tillbaka det. Helt sjuka. Ja, men jag kommer att försöka PP90 bla bla. För det bästa hipfire-vapnet på hela gamet. Alltså. Ja, min toa. Det heter jag med. Lär i svenska. Vänta, vad fan är det här för? Tycker jag tar ett jävligt lugnt. Ja, i julklapp fick jag i alla fall jag. Jag fick ett nytt tangentbord så jag kommer kunna gama lite bättre nu. Så fick jag massa pengar. Så jag kan köpa en ny processor. Så det blir fler videos. I alla fall Skyrim. Och Ja, headset som jag använder nu. Mitt förra paja för jag var för våldsam. Adam, vad har du för headset förresten? Jag har ett trasigt Logitech G35. Nu är det så att jag bryr mig inte om märket någonstans, utan jag syftade på om det var helt, helt trasigt. Nej, det är trasigt. Åh fan, vad nice. Trasigt headset. Okej, äntligen. Det där tog fan tid. Då kör vi. Hipfire. Har inte du kommit in? Jo. Jag har spelat ett tag. Jag har dött typ 3 gånger. Oh, jävlar. Fan, du har på ett tag. Vad är det här? Mercenary? Eller kill confirmed? Ja. Jag tror det i alla fall. Ja, det är det. Fan vad du ja, men det är för att jag frapsat. Det blir galet. Ja, jag är faktiskt ganska usel på det här. Helt ärligt, men man lär sig. Kolla, här kommer stå en jävel. Jag kommer äga honom nu. Nej, de är över mig. Jag har aldrig kört den här mappen faktiskt. Alltså jag har inte kört så länge. Jag är typ level, vad är jag, 38? Woohoo. Jag tror, jag har i alla fall kört. Jag har 3 killstreak nu. Det här är min supportklass. Och jag kör supportkills så jag kan dö. Alltså jag har fortfarande inte, jag har fortfarande glömt att sätta tillbaks alla killstreaks. Så jag kör bara med Juggernaut. Ja, men fixar det nästa. I alla fall världens skönaste killstreak jag har. Oh shit. Salo Marcus. Hör din äckliga jävel. Vad hände precis? Oh nej, en predator, jag kommer få den på mig. Fast nej. Vad fan var det där? Wow. Fan vad jag sög. Wow. Vad fan hände? Det bytte ställe. Alltså det är så mindfuck. Vad hände med gamet? Jag blir dödad av Sol och Marcus. Nej, så kommer jag. Jag är lite ont i huvudet. Nej, ursäkta mig. Den har alla kills, nej! Jävla Sol och Marcus, han är den enda som har dödat mig. Där är Adam. Adam är Poikoloiko. Poikoloiko. Kill deny, den till. Fan, jag vill ha min egen. Ja, första gången. Tiden är snart ute och jag har... Det måste vara världens kortaste game. Shit, final stand, gay! Alltså, vad hände med det här? Det här var bara ett flippat game. Ja, i alla fall. Som sagt, hoppas vi att ni hade en rolig jul. Ska man försöka få final kill cam här, eller? Nej, för det är kört. Det är kört! Ej, jag tog i alla fall typ 6 pers där i slutet. Ja, jag tog 3 sammanlagt. 6 i rad. Ja, men jag satt på loading screen i en timme. Vilken ful game winning kill, han blir skjuten av planet samtidigt. Och så levlar man 39! Brr! Ja, god jul på er, hoppas ni fick mycket pengar. Hoppas ni... Käften!